God dagens alla barn och vårdnadshavare. Nu ska vi prata lite om vad är en dator? Och det här är då den första föreläsningen i fas 1 i teknik för årskurs 7. Då. Och bilderna i bildspelet, de tillhör inte mig. Och jag gör inte heller något sånt anspråk på dem. Och då kommer det här. Vad gör en dator då? Ja, en dator är en mekanism för att utföra instruktioner. Det handlar om att den tar in information. Den kallar vi data och därefter utför en massa beräkningar och så skickar den ut ny data. Och tanken är att en dator ska kunna göra detta snabbare och säkrare än en människa. Och idag använder vi datorer till allt möjligt. Vi administrerar våra liv, vi kommunicerar genom dem, vi styr maskiner, vi spelar på dem. Så det är väldigt, väldigt viktigt för oss nu. Då. Och utvecklingen när det kommer till datorer går otroligt snabbt och den har gjort det sedan 50-talet mer eller mindre. Och sagt, den här indatan kan få in på olika sätt, ser vi här. Och utdatan kan vi få ut på olika sätt så att vi får ut så vi kan använda det på något vis. Och sen finns det saker inuti då. Men vi kommer prata mer om de olika delarna sen. Och de allra första datorerna, de var mekaniska och de är faktiskt äldre än mekaniska klockor. Här ser vi någon form av rekonstruktion med någonting man har hittat i ett grekiskt skeppsvrak. Ja. Och de styrdes normalt sett med vred och spakar och de brukade visa svaren med pilar. Här har vi ett ganska tydligt exempel nere. Och vissa av de här, de blev ganska duktiga. De kunde utföra de olika fyra räknesätten till exempel. Och den mest kända har, det är Charles Babbage analytiska maskin. Men den, ja, det är ingenting vi använder idag givetvis. Vi använder inte mekaniska datorer längre. Sen kommer någonting på 1700-talet under den här industriella revolutionen som ni kanske hört talas om. Så utvecklades mekaniska vävstolar som kunde styras med hjälp av hålkort. Och det är det vi ser här. Den här vävmaskinen är alltså programmerad och gör det hålkorten ser åt den att den ska ta och göra. Men ingen av de här datorerna gick ju speciellt snabbt och de kunde bara utföra ett mycket begränsat antal saker. Så att det var inte riktigt vad man letade efter. De här rent mekaniska datorerna, de kompletteras sen med de kompletteras med elektriska komponenter och det gjorde datorerna markant snabbare och de blev allt mer flexibla. Och mest kända de här är Konrad Zuses Z-serie som byggdes i Tyskland under 30- och 40-talet. Och här ser vi en kopia som man har tagit och byggt upp på det tekniska museet i Berlin. Och nu börjar det alltså gå snabbare, men det är inte riktigt hela vägen fram där det inte. De elektromekaniska datorerna ersattes dock relativt snart av de helt elektriska datorerna. Först körde de något som kallas för vakuumrör och de var stora, de gick lätt sönder och de krävde mycket energi. Och därför tog de första datorerna upp väldigt, väldigt mycket plats. De kunde behöva helt egna hus för att få plats då och de var väldigt svåra att använda. Här ser vi till exempel hur det kunde se ut här. Och det är ju ganska långt ifrån er smartphone då. Och kända datorer från den här tiden, det är någon ENIAC brukar man väl säga att det kanske är den första så här, riktiga datorn. Men det finns även den svenska BESK-datorn. Och interfacet känns ju inte heller riktigt igen heller. Så där sitter ju inte ni vid datorn nu. Då. Men det var klurigt och krångligt, men det var ett stort steg framåt från det mekaniska i alla fall. De här vakuumrören, då har vi lite bild på här då. De blev ju en tydlig begränsning och ny teknik behövdes för att bibehålla utvecklingshastigheten. De var helt enkelt inte snabba nog för att kunna bygga en snabb dator. Och lösningen blev istället den så kallade transistorn. Och den fungerade med en halvledare, alltså ett material som hjälp. Den kan antingen isolera eller släppa igenom. Man kan liksom stänga av och på den lite grann som en ventil, då, fast för el. Ja. Och de här, de var mycket, mycket mindre och de var tillförlitligare, de var mindre energikrävande och de blev billigare och de blev snart väldigt mycket snabbare och enklare att tillverka. Så här. Och ganska snart så kunde man trycka in väldigt, väldigt många. Här ser vi en transistor och ganska snart så kunde man trycka in alltså flera tusentals in i ett enda chip. Och det mest kända av de här chippen då, det är den här Intel 4004 ungefär. Det är liksom den första det vi kallar för processorn. Och det är ju en fantastisk grej. Och nu börjar den här tekniska utvecklingen gå extremt fort. Då. Och datorerna de användes nu även för att styra maskiner. Till exempelvis månlandare och fräsmaskiner. Här sitter vad jag förstår hon som pysslar med månlandaren.
Ja, så det är ju ganska fascinerande faktiskt. Och nu börjar vi känna igen lite mer hur en dator ser ut också. Och bara för att transistorerna gjort att mindre datorer möjliga så dog inte stora datorer ut. De riktigt stora kraftfulla datorerna började man kalla för superdatorer. Och de fanns normalt sett på universitet och stora företag. Och det finns fortfarande sådana superdatorer, ganska många av dem. Och de är extremt kraftfulla. De används till speciellt krävande beräkningar. Till exempelvis i vilket väder det ska bli. För det är ganska svårt att räkna på. Det klarar man inte som människa. Och sen finns det mycket andra beräkningar de gör också. Men jättestort. Ja. Och då ser vi här uppe. Så där kan det se ut. Fortfarande en superdator. Men de allra flesta människor som arbetar på kontor eller någonting relaterat till kontor använder idag en arbetsdator. Förut var de här alltid stationära. Men numera är ju bärbara datorer allt vanligare. Och de första arbetsdatorerna de kom på 1970-talet. Men de blev så här riktigt populära först på 1990-talet. Så här kunde det se ut i början. Här har vi en glad person som sitter fram bakom sina arbetsdator. Och sen såg det lite mer ut så här. Och nu är väl kanske det här vanligt. Det är ju ganska många som jobbar hemifrån nu också. Men vissa saker, de kräver fortfarande väldigt, väldigt kraftfulla datorer. Till exempel när man håller på att rita saker i CAD och sånt. Då vill man normalt sett ha en stationär dator. Och det används fortfarande. De här arbetsdatorerna är väldigt ofta kopplade till ett nätverk där andra datorer sparar data åt dem och man kan liksom dela det inom företaget. Ja, så ser det ut. Arbetsdatorer, det är jätteviktigt. Och en av anledningarna till varför vi lär oss om datorer i ämnet teknik. Sen kommer hemdatorer. Och redan på 1970-talet gjordes små datorer. Men det var först på 1990-talet som det blev relativt vanligt att ha en dator hemma. Och det var faktiskt då också jag fick en dator hemma. Då var jag inte speciellt gammal kan jag säga. Under 2000-talet blev det dessutom vanligt att man kopplade sin hemdator till internet. Och det är ingen skillnad i grund och botten på en hemdator och en som arbetar på jobbet. Men man har kanske olika program. Det är ju ganska vanligt att man spelar hemma till exempel. Det ska man helst inte göra på jobbet. Vissa hemdatorer har speciell hårdvara för att rendera grafik snabbt. Något som är lämpligt för den som vill spela spel då. Alltså att man har någon form av grafikkort som är lite starkare. Det kommer vi prata mer om sen. Och ibland så har man lite fina lampor och sånt här inne. Jag ser den här mannen från Göteborg till exempel. Han har lite lampor för att visa att han har en speldator. Men det gör ju lamporna gör, i sig gör ju inte datorn snabbare. Det gör den inte. Ja. Och så här lite grann kunde det se ut när jag tog och körde igång med det hela. Ja. Och här har vi lite andra glada herrar. Ni kanske känner igen. Det här är ju Bill Gates då, som startade Microsoft. Och här har vi någonting som jag tycker är lite underskattat. Här har vi Linus Torvalds som utvecklade operativsystemet Linux. Och det är lite spännande att han pratar ju faktiskt svenska. Och det är ju bra. Och här har vi då Elon Musk som också var en person som började med datorer ganska tidigt. Ja, vi bläddrar. Stationära datorer var länge normen. Att ha en dator som man kunde flytta på innebar allt som oftast man fick en väldigt långsam dator till ett väldigt, väldigt högt pris då. Men det här förändrades dock under 2000-talet. De bärbara datorerna var nu så kraftfulla att man kunde använda dem utan att bli ledsen på en gång. Och än idag är prestandan i bärbara datorer generellt sett markant lägre än hos stationära datorer. Men numera stör det inte de flesta användarna så mycket längre. Numera säljs flera bärbara datorer än stationära och de flesta företag och skolor har numera bärbara datorer istället för stationära. Och bärbara datorer använder också generellt sett samma program och grejer som en stationär dator. Det är alltså ingen jättestor skillnad på dem. Så kan det se ut. Och idag är det ju också ganska vanligt att man kan spela på en bärbar dator. Det gick ju inte alls för att säga 20 år sedan. Då var de jättelångsamma och lästamma. Den typ av dator som dominerar som arbetsdator, hemdator och bärbar dator idag, det är något som kallas för IBM PC-kompatibel. Och det är egentligen bara en del, för det innebär att delarna så att säga kan man sätta ihop i ett system. Förut var det alltså valet att man köpte en dator där allting kom ifrån en och samma tillverkare och man kunde inte byta så mycket delar. Men i en IBM PC-kompatibel dator så kan man alltså ta byta ut till exempel det här kortet och ersätta med ett annat kort som gör samma grej. Om man vill uppgradera datorn direkt och det kan man göra.
Det är inga konstigt att göra det med en IBM PC-kompatibel dator. Det innebär inte att IBM PC är det enda som finns. Mac-datorer är fortfarande relativt vanliga. Ja, då bläddrar vi. Sen har vi telefoner. Dagens telefoner är ju också datorer. Även de mindre avancerade telefonerna, visst, till exempel, man kanske inte tänker på det, men även det här är ju en dator. Det är ingen snabb dator, har inte så raffinerad programvara och sånt, men det är en dator. Och det här till exempel, det här är ju definitivt en dator. Alla era smartphones och sånt, de är ju ganska potenta datorer. Och den här smartphoneutvecklingen har ju gått extremt snabbt. Och idag är en telefon generellt sett lika kraftfull som en stationär dator var för 15 år sedan. Ja, här kan vi se, det är ju jättestor skillnad. Den här datorn, den är ju inte i närheten av lika snabb som den här. Jättestor skillnad. Vi ser ju här till exempel att den här kunde ju vara någonstans åtminstone 440 gånger snabbare. Och den kan komma ihåg, alltså otroligt mycket, ungefär 250 000 gånger mer saker. Och den har jättemycket mer, alltså bildpunkter att visa upp. Ja. Så smartphones har ju delvis trängt ut med traditionella datorer. Det finns helt enkelt inte lika stort behov att sätta sig vid en större dator. Då allt med program görs för telefonerna och prestandan finns ju ändå inom telefonerna. Telefonerna har utvecklats för att alla ska kunna använda dem med ett gränssnitt som går ut på att man trycker på dem generellt sett med en sån här touchscreen. Men det där känner ju ni till, det behöver inte prata så mycket om. Sen har vi plattor då. Och tanken är att göra en korsning mellan bärbar dator och en telefon gjorde att surfplattan uppstod. Och generellt sett använder man den programvaran från en telefon. Men den är helt enkelt större och oftast något kraftfullare. Så kan man ha det. Sen har vi spelkonsoler. De är ju datorer också. De är speciellt gjorda för att spela spel och de har en egen programvara speciellt gjord för att spela just spel då. Och det innebär att de generellt sett kan köra mer. De kan inte köra liksom vanliga programvaror. De är inte byggda för det och de är inte speciellt bra på det heller. Och eftersom spelkonsolerna alltid har väldigt lik hårdvara så är det normalt sett lätt att få dem i bedriftsäkra. Att spelen alltid fungerar så att säga. Och i många fall så blir de ganska prisvärda. Så det här med PR-konsoler, det ska man liksom inte ta rynka på näsan åt. Det är ganska smart i det faktiskt. Och jag tycker det är ganska mysigt faktiskt. Och här har vi en liten hög av olika. Olika typer som har funnits genom tiderna. Det har förändrats väldigt mycket. Ja. Sen har man ju datorer i maskiner också. Vi har datorer för att styra alla möjliga saker. Exempelvis har en bil väldigt många små datorer inbyggda i sig. Som styr allt ifrån bromsarna till motorn. Och även maskiner som 3D-skrivare, kylskåp, tunnelbanespärrar och sånt. De har ju datorer i sig, eller åtminstone dator som styr dem då. Och det gör att om vi förlorar möjlighet att tillverka datorer så får vi väldigt svårt att tillverka det mesta. Eftersom vi är väldigt beroende av datorer i vår vardag. Här ser vi då en så kallad NC-styrd fräsmaskin. Det är alltså en dator som styr hur den här fräsen. Och vi ska, vad fräsning är, det ska vi prata mer om årskurs 8. Den har liksom på skär i metallen här och hur den ska skära, det bestämmer alltså en dator. Ja, så datorer finns i allt mer eller mindre nu för tiden. Och även privatpersoner kan köpa små datorer avsedda för att styra maskiner. Exempelvis på detta är ju såna Arduino Microbit. Nu använder man väl oftast inte Microbit för att styra någonting större, men det är lite mer som en utbildningsverktyg då. Men man kan göra det. Som sagt, många av dessa är ju avsedda för att användas för skolor, att lära barn och ungdomar att skapa robotar och styra dem. Och nu kommer vi inte riktigt ta tid att göra det speciellt mycket och vi har väl inte saken heller, men vi får se hur det blir. De här datorerna är ofta relativt billiga och har blivit väldigt kompetenta och ett bra sätt att lära sig om både robotar och programmering. Så det kan man göra till en rolig hobby också att pyssla med det här. Och till slut så tänkte jag prata om datorer i kroppen då. I framtiden kommer vi eventuellt ha datorer i kroppen, exempelvis för övervakning av kroppsfunktioner såsom hjärtat eller kanske lite mer science fiction som man får med tillägg till våra hjärnor. Det kommer dock innebära alla de risker som vi har med datorer och de kommer vi prata mer om sen. Då. Fast de blir lite mer permanent, de är ju i vår kroppen. Man kan inte gärna stänga av en dator som man har opererat in i sig själv. Då. Så det här det kan bli ganska farligt, men det kan också bli ganska spännande. Då så. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då.
Och jag har upptäckt att det inte bara är i undervisning som jag bedriver som jag går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde er någonting, så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det här vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt, så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.